Ja, idag har det då blivit dags att avgöra långdistansen i Tibro-trippen 2011. Och det är ju så att det är tre tävlingar som ingår i Tibro-trippen, det vill säga nattävlingen på fredagen, medeldistansen på lördagen och så idag den avslutande långdistansen. Och det vi ska följa särskilt, det är klasserna HD14, HD16 och HD18. I D14 går här Gabriella Gustafsson, IK Hakarpspojkarna, i mål som totalsegrare. Hon gick ut som trea men vann totalt på sin jämnhet. Det gick bra, jag gjorde en liten miss till fyran men det var inte så mycket. Vad känner du inför långdistans? Det är det jag tycker är roligast. Det är det bästa. Sprint då? Det kommer efter långdistans, det är också väldigt kul. Samuel Plumpu från Bredareds IF kommer här i grått med nummer 301. Han vann H14 och fick som alla segrare i HD14-18 priser i form av möbler. I D16 kommer här Josefin Kristiansson, Trollhättans SOK, i mål efter en mycket bra etappinsats. Men det blir Sara Hagström Falköping som vinner totalsegern. Ja, det kändes bra. Hur var det på banan sen då? Det var jobbigt. Alltså vad då? Alltså när man har sprungit tre dagar i rad så blir det ganska jobbigt sen i slutet på banan. Så det blir inte att köra på hela vägen riktigt allt vad man kunde. Men... Var det något speciellt som var svårt? Inte så. Det var ganska klurig bana i rad. Man kunde, när man kollade på den så var det ganska lätt. Men sen så när man kom till ut i terrängen så var det ganska lätt att bomma med. Så... Björn Sederberg, Vänersborgs SK med nummer 501, går i mål samtidigt som Filip Gran, Hästra 502an alltså. Det är Björn Sederberg som vinner H16 totalt. Ja, det gick bra fram till de sista kontrollerna för då kom jag i kapp han framför. Så sprang vi lite för fort och bommade lite med. Men det gjorde ni båda två då? Ja. Och hur säker kände du dig på segern i det läget? Ja, innan jag kom i kappan så var jag ganska säker, men sen när jag gick i mål var jag lite osäker. Men... Grattis till segern i alla fall. Tack. Och löparna fick slita, kanske lite ovana ännu vid vårvärmen. Här är det Sara Schmidt, Trollhättans SOK, som är helt slutkörd efter en hyfsad insats på långdistansen i D18. Men Lovisa Hansson, Bredares IF, är den klara segraren i D18 totalt. Och belönas med en stol. Det var väldigt roligt men det var väldigt, väldigt jobbigt. Vad var det som var jobbigt idag? Alla stiglöpning i sand. Dammigt? Inte så farligt men väldigt varmt. Du vann en fin stol här. Hur tar man med sig det hem då? Jag ska åka tåg så jag vet inte riktigt. Men det får väl lösas på något sätt. I H18 kommer här Linus Wahl, IK Vista, och det blir han som tar hem slutsegern. Ledaren inför slutetappen, Pontus Karlsson, spenderade mer tid i skogen idag och därför blev det Linus Wahl som fick ta med segrarstolen hem och provsitta redan i målfållan. Ja, då sitter du här på din fina stol som du har fått. Hur ska du få med den hem nu då? Jag ska försöka få tränga in den i bilen. Ja, det går säkert bra. Du behöver inte ta med tåg som D18-segaren här. Kan du berätta lite grann om dagens lopp? Ja, det gick riktigt bra tyckte jag. Jag missade lite på slutet. Vad kände du när du stod på startlinjen inför långdistansen idag? Vad hade du för taktik? Att jag skulle köra på rätt hårt och göra mitt bästa bara. Okej, grattis Linus till en fin seger i Tibro-trippen. Tack så mycket. Alltså segrare i H18 i Tibro-trippen 2011.